Jag vill också välkomna alla barn vi har i studion. Kan ni säga hej jättehögt när jag säger tre? 1, 2, 3! Bra, det var till alla tittare som sitter där hemma. Nu hör ni vem som sitter här. Killen som sjöng här, det var Per-Erik Hallin. Och han sjöng en gammal Elvis-låt som han faktiskt spelar piano på. I låten som ligger på Elvis-platta, Per-Erik. Och vi kommer att höra mycket mer av Elvis-låtar i programmet och mer av Per-Erik. Så bara sitt kvar. En av de mest önskade barnvisorna faktiskt, det är En blommig falukorv. Och Per-Erik här har lovat att göra en liten annorlunda version på den. Varför har du just valt denna versionen? Ja, jag tänkte jag skulle prova att sjunga lite som Kalle Anka. Det brukar alla barn tycka om, även barn som är lite äldre. Pensionerade barn och medelålders barn också. Hur kom det sig att du började med Herman Kalle Anka? Det var faktiskt en kille när jag gick i söndagsskolan när jag var 6 år som lärde mig att prata som Kalle Anka. Sen har jag övat på det där då.
Jag har hört att du har blivit en svensk Kalanka. Vad kan du berätta lite om det? Ja, det var väldigt kul. Jag har faktiskt fått göra Kalanka-dubben på en Walt Disney-film och en Disney-skiva. Jättekul. Då tycker jag du ska sjunga den här Blom i falukorv på ditt vis. Blom i falukorv. Det är ju så att vi har fått in en otrolig massa önskningar på Elvis-låtar som du sa tidigare, vet du. Och därför har vi satt ihop ett litet medley på det. Och vi tror att vi har fått med de allra bästa och största hittarna som Elvis har gjort. Och det är vi som ska sjunga det, Per-Erik, som ni har träffat tidigare, Bettan och jag. Och det är ju så att Per-Erik innan kanske har lite grejer att visa om just Elvis, för att han har ju fått faktiskt lite saker av Elvis. Ska du berätta om det lite? Halsbandet där till exempel, hur var det? Ja, jag tar med några grejer. Det var sånt här TCB-halsband som det heter. Taking care of business betyder ta hand om det ungefär. Var det inte så förresten att han personligen ville sätta det på dig? Eller var det? Du berättade någonting för mig tidigare, hur var det? Ja, det var en gåva från honom, så att han var nästan lite blyg, men han sa ja, jag ska hänga på det här. Och sen så fick vi en klocka, en sån här, den är omodern nu va, men det var ju så här som lyser. Då tänkte jag att jag plockar fram alla de här grejerna då inför det här programmet. Så den här gamla kavajen då har kommit fram också, som vi hade på scenen. Ja, visst. Så det ska ni tänka på nu när vi ska sjunga med lite här, att det är faktiskt Per-Erik har träffat legenden själv, alltså spelat med honom. Det är ganska fantastiskt. Jaha, ska vi sätta igång då? Ja, det ska Elvis medley. Ja. Maestro. Are you lonesome tonight? Do you miss me tonight? Are you sorry we drifted apart? Does your memory stray to the bright summer day when I kissed you and called? As your chairs and your parlor seems empty and red. Do you gaze at your doorstep and picture me there? Do you pause in your heart? Are you lonesome tonight? Tell me why are you lonesome? Teddy bear.